tar vi oss an del två i min serie om OBS-studio. Vi har kommit fram nu till att vi har laddat ner och installerat programvaran och så har jag öppnat upp den och då ser den ut så här. Och vi ska nu bygga vår första scen för att komma igång med vår första inspelning. Det kan redan nu vara bra att ha i åtanke att man kan vilja göra lite olika saker i sin inspelning beroende på vilket sammanhang som inspelningen handlar om. Det kan vara så att jag kanske vill ha en scen, en viss typ av scen, en viss typ av kameror, bildskärmar, bilder, ljudinmatningsenheter eller vad det kan vara när jag spelar in filmer om mina juridiklektioner och så vill jag ha något annan, en annan uppsättning när jag spelar in ja, den här typen av guider och så vill jag ha en tredje när jag spelar in någonting om geografi till exempel. Och då behöver vi skapa olika scensamlingar för att vi inte ska liksom förstöra en viss scenuppsättning när jag då är inne och pillar och gör en scenuppsättning till ett helt annat sammanhang. Och det första som vi kan göra då är att vi trycker uppe på scensamling. Och sen så tar vi och väljer ny. Och sen så ger vi den då ett namn. Test fick den heta. Och då får vi en helt ny och ren scensamling här. Jag kommer dock fortsätta på den som heter digitala verktyg här för att jag har förberett den lite grann. Så tänk gärna igenom, eller du behöver inte tänka igenom alls, utan skapa en scen för det tillfälle som du nu ska förbereda som ditt första inspelningstillfälle. Ja, jag kommer gå igenom då de olika funktionerna här i Screencast-O-Matic och jag kommer nu i den här första delen av lite mer hands-on praktik fokusera först på det som heter källor. Och det var det jag svamlade här nyss om, att man kan ha olika typer av källor kopplade till sin inspelning. Kan ha en eller flera kameror, vi kan ha en eller flera bildskärmar som vi vill visa om vi ska göra en skärminspelning. Vi kan ha en eller flera ljudinmatningsenheter. Nu har jag mina hörlurar här som ljudinmatningsenhet. Och så vidare och så vidare. Sen kommer jag också titta lite grann på att man kan göra olika scenuppsättningar inom en och samma scensamling så att jag kan ha en startbild till exempel där jag hej och välkomnar och sen kan jag ha en som jag plockar fram under själva lektionsgenomgången. Om det är en lektionsinspelning jag håller på med så kan jag ha en avslutningsbild om jag vill det till exempel. Yes, så vi har skapat vår scensamling och det är då dags att vi börjar bygga vår första scen. Och det gör vi här nere på källor. Ja, nu beror det ju helt och hållet på vad du tänker att du ska göra för typ av inspelning. Jag brukar ju gilla att ha med någon form av kamera. Jag tycker att det är trevligt att synas i bild. Även om det bara är en skärminspelning jag ska göra så ni ser, jag finns ju här nere i bild för er nu. Jag tycker att det är ganska trevligt att man kan se den som pratar till en. Så det ska vi lära oss hur man lägger in kameror. Men jag kanske ska börja med att nämna någonting om de saker som redan ligger här. Ni ser att jag har lagt en Växjö kommuns logga här nere. Den har jag lagt in som en bild. Man trycker på plusset här nere så får man upp olika källor som vi kan lägga in och då har jag lagt den som en bild. Vill man ha den loggan så kan man säga till mig så skickar jag den. Jag har också faktiskt lagt en bakgrund. Om man vill ha en annan färg på bakgrunden så har jag lagt det också. Och det ligger faktiskt också som en bild. Och det kan man då skapa vilken färg man vill ha på sin bakgrund. Yes, vi tar oss igenom de här olika delarna i
i källorna här. Och då har jag sagt någonting om bild och då kommer jag till bildskärmskälla. Och den här är bra att välja om man ska jobba med skärminspelning, alltså att jag vill visa, att jag vill spela in det som händer på skärmen. Jag kommer ha mest fokus nu på programvaran som ett skärminspelningsverktyg. Jag kommer i andra delar att prata om andra funktioner med OBS Studio, där man kan använda det mer som ett vanligt studioprogram där jag kanske kan ha olika rent fysiska scener som jag rör mig mellan och då klipper mellan olika kameror till exempel för att kanske på ena stället ha en whiteboard bakom som jag står och filmar och ritar på. Och en annan där jag står framför datorn så här och spelar in vad som händer på skärmen. Och så en tredje som kanske en intervjusoffa där jag sitter och pratar lite med några elever om något spännande tema eller sådär. Och då funkar ju OBS Studio som ett studioverktyg, men just nu så har jag mest fokus på det som ett skärminspelningsverktyg och så får ni titta på andra delar om ni är mer intresserade av de där ja, mer klassiska studioverktygen kanske. Så, bildskärmskälla, en bra källa att välja om vi vill spela in vad som händer på skärmen. När jag trycker på att skapa en ny källa så får jag alltid ge den ett namn. Bildskärm 1 kan den här heta till exempel. Så, och då ser vi att nu fick vi upp min bildskärm 1. Ni ser att jag har två bildskärmar inkopplade till min dator just nu. Bildskärm 1 är min integrerade skärm i laptopen och bildskärm 2 är den som jag står och tittar upp emot där jag har inspelningen som pågår just nu. Så jag väljer bildskärm 1 här för att jag vill då att det ska synas i min inspelning vad som händer på min laptopskärm. Så. Då ser ni att det kom en ny källa här som heter då bildskärm 1. Om jag trycker på den och markerar den så ser ni att jag får en röd ram runt den källan som är markerad. Nu tryckte jag på loggan här. Loggan syns ju inte, jag kommer till det snart, varför inte loggan syns just nu. Nu ser vi också att den här bildskärmskällan här är lite för, det här är mitt dokument, min skriftliga guide för inspelningsprogrammen som jag håller på att gå igenom nu. Vi ser att den ryms inte riktigt på skärmen här, i alla fall ser det ut så för mig. Och vi kan göra på olika sätt för att anpassa storleken på en källa. Antingen så kan vi, nu måste jag hitta var jag är för någonstans. Antingen så kan vi högerklicka på den källa som vi vill anpassa storleken på. Och så går vi till omvandla och sen så kan man ta anpassa till skärmen tror jag är ett bra val den här gången. Så ser ni att nu fick jag in hela min laptopskärm på OBS Studio. Jag kan också ställa storleken på källan genom att helt enkelt markera den källa som jag vill justera så att jag får den här röda ramen så jag ser vad jag ska trycka. Och sen så helt klassiskt sätt tryck ner och dra. Jag kan också, kan jag säga redan nu, flytta runt den här såklart och lägga den där jag vill ha den. Jag kan också beskära den. Vi ser om jag kommer ihåg hur det var man gjorde det. Om jag inte vill att hela det här fönstret ska synas, jag kanske vill spela in min skärm för att där har jag en webbläsare med olika saker som jag ska visa. Men jag vill inte visa alla mina flikar som ligger här uppe till exempel. Ser ni att om jag sätter muspekaren här uppe på den röda ramen, så tror jag att det är så att jag håller in allt tangenten på mitt skrivbord, så ser ni att då kan jag beskära bilden. Så att jag kan ta bort de delar som jag inte vill ha med. Så nu håller jag in allt på mitt tangentbord. Vilken motsvarande är på en Mac, det vet jag faktiskt inte. Det får ni fråga någon som är duktig på Mac. Annars är det ju bara att testa sig fram. Det som händer
Om jag inte håller in alltangenten så ser ni att då ändrar jag i storlek på fönstret så här. Om jag håller in alt-tangenten så beskär jag istället och tar bort delar som jag inte vill ha med. Och det här kan jag göra både då i överkant och på sidorna såklart. Bildskärm är alltså en bra källa att använda om jag ska spela in det som händer på min skärm. Det kan ju vara så här att jag vill spela in det som händer på min skärm, men jag vill samtidigt synas i bild. Så att lite grann som jag gör i, nu använder jag ju Screencast-O-Matic för att spela in det här eftersom jag inte kan använda OBS för att spela in någonting som om OBS-programvaran, utan då får jag använda ett annat. Så att det är därför jag syns i bild här nere hos er nu. Men om vi tänker oss att jag ska använda nu OBS för att spela in en liten lektion kanske där jag visa någonting som händer på skärmen. Men jag vill samtidigt synas i bild. Då får jag lägga till en kamera också och då går vi till plustecknet här igen. Och då har vi pratat lite grann om bild och vi har pratat om bildskärmskälla. Bildspel kommer jag inte prata så mycket om här just nu. Jag kommer komma tillbaks till fönsterkälla och ljudinmatning lite senare. Nu ska jag till videoinmatningsenhet. Det är där vi hittar våra webbkameror. Kamera 1 kan vi kalla den. Man kan alltså ha olika kameror. Kan jag också prata mer om i en annan inspelning. Kamera 1 säger vi att den heter. Och nu har jag då två kameror. Jag har en som jag håller på att prata med er i här uppe som sitter på min externa skärm. Och sen så har jag ju den här som är den inbyggda i min laptop. Om jag ska välja mellan mina olika kameror som jag inkopplade så trycker jag på enhet här. Men nu vill jag då välja integrerad för jag kan inte använda samma kamera i två program. Så nu får ni mig här ur en liten ofördelaktig vinkel för min dubbelhaka som kommer framhävas. Men så är det. Yes, jag behöver inte krabba mig så mycket mer. Här finns andra inställningar som ni kan leka lite med när ni har kommit igång. Då ska vi se. Då markerar jag kameran så att det är den som är markerad här. Och sen så, ja, nu ligger de här lite omlott. Och jag kan ju stanna upp här då och prata lite grann om det här med ordningen. Jag kommer nog till det senare i mitt dokument här egentligen, men vi tar det nu. Nu såg ni att kameran hamnade över bildskärmen här. Och som vi såg innan så försvann ju loggan när jag la ett fönster över den. Och det har att göra med ordningen som de ligger i här på källorna. Så jag kan ändra ordningen om jag vill att, till exempel så brukar jag ju vilja att loggan alltid, om jag nu använder loggan eller vad jag använder för någonting som jag vill ska ligga liksom över allt annat. Då måste den flyttas upp så att den ligger högst upp. Det kan jag antingen göra genom att jag markerar källan och trycker på de här pilarna. Jag kan också dra, som ni ser här, och släppa. Men nu vill jag ha att loggan ligger överst och då ska vi se vad som händer om jag flyttar kameran så ser ni att nu hamnar den bakom loggan här istället. Och så skulle jag ju kunna göra här också såklart att jag lägger mig själv som en kamerabild här och sen så vill jag att bildskärmen ska synas framför mig. Då kan jag dra upp den. Det blev ju inte så himla trevligt. Så här behöver vi laborera lite grann då med att få in mig i bild helt enkelt. Och här får man bara laborera lite själv. Men då handlar det om att beskära. Så vi kan ju också förminska den lite grann först så kanske. Sen vill jag nu beskära i sidled här för att jag tycker ju att den här är lite onödigt bred. Då var det alt-tangenten jag håller in. Och sen så drar jag ifrån sidorna på de här röda rutorna. Nu kan jag ju ställa vinkeln på den sådär, annars så kan jag ju beskära upp och ner till också om jag vill. Och nu ser ni då att jag har kommit in här bredvid så att jag kan stå och prata om min guide här, min textguide till OBS Studio och samtidigt synas i bild. Och det som jag gör på min skärm, det här förutsätter jag att jag har två skärmar inkopplade, syns då som en sån här
bildskärmskälla här. Jag kan, om jag kan säga redan nu också, skulle tycka att nu har ni fått nog av mig här och jag bara vill släcka mig lite grann för att jag behöver klia mig i ögat och det ser tråkigt ut på film, så att då så orkar jag inte pausa. Kan jag bara släcka mig själv eller vilken bildskärmskälla jag vill eller vilken källa jag vill överhuvudtaget genom att trycka på ögat här nere. Så jag kan plocka bort och fram mig på så sätt. Här kan man laborera med lite olika bakgrundsfärger om man tycker då att det blir trevligare med någon annan färg. Tycker att det ser ganska bra ut just nu med svart i alla fall. Så, då har vi tittat lite grann på hur man lägger in bildskärmskälla, hur man lägger in kamera. Vi tar och vill lägga till en... Ja, jag kan säga någonting om de andra innan jag tar ljudet mot slutet här sen. Det finns en källa som heter fönsterkälla. Den kan vara bra att använda om man till exempel ska spela in en PowerPoint-presentation och jag vill få upp min PowerPoint som en sån här källa i min inspelning. För att trycka på fönsterkälla så kommer jag få välja mellan de fönster som min dator har igång och det kan ju då vara en PowerPoint eller det kan vara som i det här fallet en Chrome webbläsare. Alltså den kommer känna av vad du har för program, fönster igång och så kan du välja ett sånt. Det finns kanske fördelar med att använda fönsterkälla, såklart. Ja, det gör det. Om jag då väljer att visa en PowerPoint-presentation så öppnar jag PowerPoint-presentationen och sen så lägger jag till en källa och sen öppnar jag, hämtar jag då min PowerPoint-presentation här. Och då, om jag sätter igång den källan så är det bara PowerPointen som kommer synas. Det kan liksom inte synas något annat i det fönstret. I den källan, förlåt. Utan då är det bara det fönstret som den källan är kopplad till. Nackdelen är att det buggar lite grann när jag, om jag ska använda samma presentation flera gånger, men jag har startat om datorn emellan så det är inte säkert att den hittar den igen när jag startar upp programmet och då måste jag lägga till, ta bort källan och så lägga till den igen och det är lite bökigt. Om jag istället, ja, därför brukar jag säga att det är bättre att använda bildskärmskälla. Framförallt om du har tillgång till två skärmar, eller rättare sagt, du bör ha tillgång till två skärmar för att kunna på ett effektivt sätt använda bildskärmskällan som källa i inspelningen. Fördelen är att den fångar upp allting som är på bildskärmen. Så om det är min PowerPoint så är det det den filmar. Om det är en webbläsare, för att jag vill växla liksom, i mina juridikinspelningar så växlar jag mycket mellan kanske en PowerPoint och digital lagtext i en webbläsare. Eller jag vill växla mellan en webbläsare och något annat program som jag använder eller vill visa. Eller jag vill växla mellan min kurspresentation, nej förlåt, min kursplanering. Det här ska vi jobba med idag och sen så vill jag liksom inte hålla på och byta källa innan jag går in och visar min PowerPoint-presentation eller min Google-presentation eller vad det kan vara för någonting. Då är det som att bildskärmskällan känner ju av allting som finns på skärmen och visar allting som finns på skärmen. Så det är ett väldigt smidigt verktyg för jag behöver inte hålla på och lägga till separata källor för alla enstaka saker som jag vill visa. Om jag vill lägga till separata saker för alla saker jag vill visa, då är det fönsterkälla som är det alternativ vi kan välja då. Men jag brukar ändå köra på bildskärmskällan för att ja, jag tycker helt enkelt att det är smidigt. Nackdelen är ju att det syns. Ja, samma sak som en fördel blir ju då också en nackdel. Allting som händer på den skärmen syns ju. Så man får ju tänka lite grann på att man inte har sin mail igång till exempel. Så att man av misstag råkar flippa förbi mailen och att man då spelar in sin mailkorg. För det kanske inte är supersmidigt. Se att jag har min mail här uppe till exempel. Det är ju lite riskabelt kanske att jag skulle råka trycka på den då.
Men jag tycker ändå att fördelarna överväger med att använda den här bildskärmskällan. Så det rekommenderar jag. Nu ska vi se, jag har pratat om bildskärmskälla, fönsterkälla. Jag har pratat om videoinmatningsenhet. Det finns också någonting som heter webbläsare. Samma sak där egentligen. Den kan också bugga lite grann. Där kan jag då lägga till min en webbläsare. Ja, nu blev det lite konstigt här. Jag har inte använt den så jättemycket, så att vill ni använda den så får ni leka fram det själva lite grann. Men det är i alla fall, någon gång har jag använt det och då har jag helt enkelt fått upp min webbläsare. Som men det kan jag ju också få genom min bildskärmskälla. Den här då, bildskärm, alltså plustecknet och bildskärmskälla. För den visar ju allting som händer på min skärm, så vill jag visa min webbläsare så är det ju det som syns liksom. Så även den tycker jag väl att den kan vara lite överkurs när du känner att du vill experimentera lite och se vad det eventuellt finns för fördelar med det. Det jag ska säga sista här nu då, det blir någonting om ljudinmatningsenhet, alltså mikrofon. Och just nu använder jag mitt headset här i Screencast-O-Matic. Om jag vill ha en ljudinmatningsenhet som är kopplad bara till en viss scen. Jag ska prata om scener sen. Bara till en viss scen, alltså så att den inte ska finnas på nästa eventuella scen som jag har förberett. Då får jag välja här och sen så lägger jag ljudinmatningsenhet och så kan jag, ja, den kan heta så just nu. Och sen så har jag en lista med dem. Enheter som jag har inkopplade här i mitt headset som jag har på mig nu till exempel. Då ska jag inte lägga in det för då kommer det bli buggigt. Här är min webbkamera, så den skulle jag väl eventuellt kunna lägga in utan att det blir buggigt här. Precis, då kom den in här. Så kan jag då, precis som de här visuella källorna, så kan jag med min ljudinmatningsenhet starta och stoppa upptagningen genom det här ögat. Det är då ett sätt att lägga till en sån här ljudinmatningsenhet. Ett annat sätt är att gå via, och nu ligger min bild lite grann i vägen här nere, via inställningar och lägga till en ljudinmatningsenhet som gäller för alla scener. Jag trycker på inställningar här nere och sen så kommer jag till den här vyn, så trycker jag på ljud. Då får jag upp de ljudenheter som jag har kopplade. Och sen kan jag lägga till fler här då. Om jag trycker på den här listan då till exempel, för här var ingen kopplad just nu, så ser ni att jag fick upp samma här. Och då kan jag lägga till den här mikrofonen i min webbkamera igen kanske. Och sen trycker jag på verkställ. Då blev det den. Här ser ni, ja, det glömde jag prata om sist, men här ligger mina ljudinmatningsenheter och nu kom den upp här. Nu heter den inte samma sak. Jag kan byta namn på den om jag vill här så att jag har koll på mina olika ljudinmatningsenheter. Det kan vara så. Det kan jag också prata om i ett senare tillfälle, att jag har kanske en mikrofon när jag står vid datorn och pratar och sen så har jag en annan mikrofonuppsättning när jag går till mitt bord där jag ska intervjua någon eller så. Om jag använder programvaran som en studioprogramvara, inte bara skärminspelning. Det är egentligen skärminspelningen som är fokus just nu. Det du ska tänka på när det gäller ljud här, det är ju att man ska, det finns de som är jätteduktiga på ljud, så att jag ska inte överhuvudtaget, och det märker ni, ljudkvaliteten på mina inspelningar är inte så himla bra. Men man ska i alla fall undvika att det kommer upp på den här röda mätaren här, så det är bättre att dra ner känsligheten lite grann. Så får ni väl prata med ES-medialärarna, för de antar jag är mycket bättre på det här med ljud än vad jag är. Hur man kan tänka i övrigt om man vill bli expert på ljud. Så, vi ska se. Vi har lagt till de källor jag tycker att vi behöver. Kanske för min första inspelning. Jag syns i bild och jag ska egentligen bara spela in det som händer upp på skärmen kanske. Så har vi lagt till ljud också. Då har vi byggt vår första scen. Och jag tror att jag pausar lite grann här och sen så
tar jag en ny inspelning för att prata lite grann om vad det kan finnas för vinster med att ha olika scener här.